Välkomna tillbaka till den andra delen i föreläsning 2. Vi fortsätter där vi tar vid och pratar nu om säkerhetsarkitekturen. Vi började med att göra en riskanalys och därifrån kom vi fram till en säkerhetspolicy som beskriver målen. När vi visste målen så kunde vi göra oss vår säkerhetsplan som beskrev hur vi skulle ta oss till målet. När vi har tagit oss till detta mål, det vill säga vi har genomfört säkerhetsplanen, kommer vi fram till den slutgiltiga stationen här. Säkerhetsarkitekturer är då den tekniska implementeringen av målsättningen som vi noterade i våran säkerhetspolicy. När vi har fått vårt företag dit vi vill ha det ur ett säkerhetsmässigt perspektiv då börjar allt rutinmässigt arbete och det är det som ingår i en säkerhetsarkitektur. En av de viktigare sakerna att komma ihåg i en säkerhetsarkitektur enligt mig är handboken. Jag tjatar alltid om denna handbok och en handbok är en liten bok eller ett, en liten pdf-fil med Åtgärder i punktform. De här åtgärderna är det... De här, varje gång man ska genomföra någon förändring i systemet ska man följa denna handbok. Om man ska installera något nytt eller om man ska förändra något så ska man alltid göra det här utefter förutbestämda regler och rutiner. Det får den positiva effekten att varje gång någon ändrar i något i systemet och det går fel så vet vi enligt handboken var det gick fel. Den annars viktigaste detaljen i en säkerhetsarkitektur är rutinerna. Rutiner är det viktigaste redskapet vi har med allt vad säkerhetsarbete heter. Det skall i en säkerhetsarkitektur tydligt framgå vem som har ansvaret och när. Rutinmässiga arbetet involverar till exempel att alla administratörer skall på morgonen gå igenom nattens loggar för att se vad som har hänt. Alla klientansvariga skall se till att genomföra till exempel sårbarhetsanalyser och online-attacker mot sina egna system varje vecka för att se om till exempel någon har satt upp någon illegal servetjänst eller liknande. Rutinmässiga arbeten är den bästa kompisen vi har för att få en säker arkitektur. Enligt SIG Security så kan vi läsa att en säkerhetsarkitektur är en övergripande säkerhetsrelaterad beskrivning av en systemstruktur som anger hur denna uppfyller våra säkerhetskrav. Säkerhetsarkitektur är mer eller mindre ett dokument som beskriver hur rutinmässigt arbete ska gå till. Vi använder vår säkerhetsarkitektur för att få saker genomförda på ett rutinmässigt och korrekt är. När man arbetar i sin säkerhetsarkitektur och till exempel ska köpa in något nytt system av något slag. Låt oss säga att vi behöver ett nytt mejlsystem. Vilket av dessa mejlsystem man väljer kan man göra på ett par olika sätt. Vi kan börja med det vanliga sättet. Det vanliga sättet innebär att någon administratör eller någon i ledningen antingen väljer något program som man har arbetat med på sitt föregående företag och vet hur det funkar och därför väljer det därför att man vill inte lära sig hur något nytt mailsystem fungerar. Alternativt så kan man kanske tänka som så att vad tillverkar Microsoft? Och så köper vi det som Microsoft tillverkar som passar någorlunda bäst till vårat företag. Och sen så anpassar vi oss resten så att säga. Detta är de två vanligaste sätten att välja ett nytt system på. Antingen ta något som vi har jobbat med för som någon känner till eller titta på vad tillverkar Microsoft eller liknande företag och anpassa vår organisation bäst efter det. Det här var två exempel på hur det normalt sett går till och hur det inte ska gå till. Ett korrekt sätt att köpa in och bestämma sig för ett nytt system gör man istället på följande sätt. Vi tar reda på vad vår organisation behöver. Det vill säga vad har vi som företag som krav på denna nya produkt? När det är färdigt, då tittar vi på vilka produkter på marknaden som finns som uppfyller våra krav. Det här är två helt olika sätt att se på inköp av produkter. Dessvärre är den första modellen mer vanligt förekommande. men Jag skulle gärna se att den andra modellen skulle få sig ett uppsving. Att vi som organisation bestämmer oss för vad är det vi behöver? Och därefter titta på vilka produkter på marknaden uppfyller det vi behöver. Det är viktigt att alltid se säkerhetsarbetet ur ett top-down perspektiv. Ett top-down perspektiv innebär att vi tittar på företaget som en helhet. Och Helheten består i sin tur av olika delar. Det kan till exempel vara olika avdelningar och så vidare. Och så vidare. Vi ska se till att aldrig tänka på företaget som en samling av små komponenter Utan vi ska tänka på företaget ur en helhet. En top-down view på ett företag innebär att du ser företaget på det stora hela först. Och den här helheten består av komponenter. Identifiering och autentisering kommer vi in på nu och det är vad den här delen av föreläsningen till mycket kommer att handla om. Identifiering och autentisering är något som alla fleranvändaroperativsystem nu för tiden använder sig av. Vi använder alltid det här därför att vi vill ha kontroll över de som använder vårat system. Autentisering handlar om att verifiera en identitet mer om det här senare. Vi kan enkelt komma fram till redan nu att det finns två stycken mycket bra anledningar att använda sig av identifiering och autentisering. Den ena anledningen är att vi vill bara att folk ska komma åt korrekta resurser. Det kan till exempel röra sig om att på Viktiga servrar vill vi bara att de som är ansvariga för servrarna ska kunna komma in. Det är en av de vanligaste fallen där vi vill ha autentisering och identifiering. Vi vill till exempel att när vi loggar in ska vi få tillgång till våran hemkatalog. Vi vill inte ha tillgång till någon annans hemkatalog. För att vi ska kunna få tillgång till vår egen hemkatalog behövs identifiering och autentisering. Så den ena anledningen till att vi vill logga in människor är just det att man ska få tillgång till de, man ska få tillgång till de resurser som man har rättighet till. Den andra anledningen till att vi vill använda oss av identifiering och autentisering är att vi efteråt vill i loggfiler kontrollera vem som har gjort vad. Om till exempel en e-postserver går ner efter det att ett felaktigt kommando skickats till mejlservern då vill vi kunna kolla i våra loggfiler vilken användare var inloggad för tillfället. Vilken användare var den sista som skickade kommandon till mailservern. När vi har fått reda på detta då vet vi vilken klient som troligtvis har en felaktig e-postklient installerad och då vet vi var vi kan åtgärda det här problemet. Dessutom kan det vara som så att eh, någon attackerar oss. Om någon attackerar oss då vill vi veta vem var det som attackerade oss? För den datorn har troligtvis fått en attack på sig. Vi har troligtvis fått en dator som har blivit övertagen av en attackerare. Om vi ser vilken person som var inloggad för tillfället då den här attacken genomfördes vet vi vilken dator vi ska försöka att laga Inloggning då? Ja, när vi sätter oss ner vid en dator är det två stycken frågor som ställs Den ena frågan heter Username och den andra frågan heter Password Username den rutan kallar vi i säkerhetssammanhang för identifiering. Identifiering handlar om att se till att bestämma oss för vilken person är det vi pratar med. När vi vet vilken person vi pratar med då kan vi tilldela korrekta resurser till den individen. Men det räcker inte att bara berätta vem man är, det vill säga vilka resurser man vill ha tillgång till. Vi behöver även den andra rutan. Password Password innebär autentisering, det vill säga vi bevisar vår identitet genom password. Så, Username, Password kan vi kalla för Identifiering och Autentisering Identifiering handlar om att se till att rätt person får rätt tillgångar och den andra rutan, Autentisering, handlar om att bevisa för systemet att man är den individ som man ansåg sig vara i identifieringsrutan. Det finns många sätt att autentisera sig på. Exempel på olika kategorier av autentisering är något jag vet ett exempel på något jag vet är lösenord. Lösenord är den klart vanligaste formen av autentisering idag. Och lösenord är något som man vet. Alltså faller det under kategorin Något jag vet. Något jag har. Ett exempel på kategorin Något jag har är en nyckel. I och med att jag har en nyckel kan jag autentisera mig gentemot en husdörr och bevisa för husdörren att jag är en individ med tillträde till detta hus. Jag använder nyckeln som ett token för att få åtkomst till huset. Nyckeln är under kategorin något jag har. Den tredje punkten här, Något jag ÄR, handlar om biometriska tekniker. Vi kommer inte att prata så mycket om biometri på den här kursen men vi kan på det stora hela säga att Något jag ÄR handlar om att extrahera fysiologiska särdrag ifrån en människa. Dessa särdrag väljs på ett sådant sätt att de är unika för varje individ. Om vi exempelvis tar en av de vanligare formerna av något jag är-autentisering så tror jag det blir ett tumavtryck. Om man tittar på undersidan av ens tumme så ser man där att det finns massvis med linjer. Dessa linjer är uppbyggda på ett sådant sätt att inte två stycken människor har samma uppsättning av dessa linjer. Om man tittar noga på dessa linjer så finner man faktiskt att det finns tre olika kategorier av mönster på tummen. Dessa tre kategorier kallar vi för böjning, cirkel och virvel. En böjning har man på de ställena på tummen där linjerna bildar en bågform. Vi har cirklar på de ställen där linjerna mer eller mindre går i en cirkel. Och slutligen så har vi en virvel och en virvel är där som linjer tvärt slutar på handen och vi har en liten krumelur däromkring. När vi tar ett tumavtryck gör vi på det sättet att vi först skannar tummens linjer. Därefter så ser vi till att på ett digitalt sätt förfina det här inlästa värdet. Vi kommer troligen att få en bild som är ganska grötig till en början. Den här grötiga bilden vill vi digitalisera så att vi får tunna och fina linjer. När vi har fått dessa tunna fina linjer i vår bild så ser vi till att identifiera x och y-koordinaterna för var vi har böjning, cirkel och virvel. Vi noterar x y-koordinater för alla böjningar, x y-koordinater för alla cirklar och x y-koordinater för alla virvlar. När vi noterat x y-koordinaterna för de här så ser vi till att dra en rak linje mellan dessa olika. Det kommer att göra att vi får en graf över vilka XY-punkter vi har. Tanken är nu att endast jag och endast min tumme kan ge uppsättning eller kan ge att en graf ser ut på ett visst sätt om någon annan läser av sin tumme så kommer inte grafen att se ut på samma sätt. Det som sparas undan om mig som individ är denna graf som bildas efter avläsningen av, av fingeravtrycket. Denna graf sparas tillsammans med mitt konto och nästa gång jag vill logga in så kontrolleras att den här lagrade grafen över min över min tumme ser ut på samma sätt som den görs när den läses in. Det här var ett exempel på hur biometri fungerar. Biometri är för övrigt ett ord samt, sammansatt av de två latinska orden bio och metri. Bio betyder liv och metri betyder att mäta. Biometri betyder alltså att mäta liv. Den fjärde kategorin av autentiseringsbeslut är var jag är. Vi kan ge folk tillträde om de befinner sig på till exempel företagets nät. Om man befinner sig på företagets egna nätverk kanske man inte behöver logga in för att komma åt den interna webbsidan till exempel. Vi använder här ett exempel på var jag är. Olika fysiska placeringar ger alltså olika accessbeslut. Dessa kategorier är naturligtvis kombinerbara också. Om vi tänker på till exempel en bankomat så kombineras något jag vet med något jag har. För att kunna autentisera sig gentemot en bankomat behöver vi dels en fysisk token, i detta fallet ett minutenkort och vi behöver en kunskap, det vill säga pinkoden. Detta avslutar den andra delen i dagens föreläsning.